Vlog.
varsågod. Tackar, tackar. Ni har en test till Lars Robin på våra dödsrullar som vi kallar det. Han kommer att utföra lite akrobatik. Det är egentligen en demonstration av vad som kan ske på insidan av tunnan. Och det är en traditionell uppvisning som vi tar med oss. Så jag tycker vi alla ger honom ett glädjerop och så kör vi igång där. Kom igen nu! May now you will have a real vlog. Not that kitchen thing. Huh? I'm galen, you know. Very galen, Asta. It broke. Oh shit. Det är kulast I bygd du hade. So poor man, si daman Eric. Huh?
och det kommer den här vägen. Så visst, vilken sån där entrans? Ja, men det kör ju runt, väl? We can walk so we can see all. Doing? Nothing, just video here. It's your vlog? Nah, Put that in your pocket, please. Put that in your pocket. Take our...